skapa en Wikibase. Nu blir den tom, tror jag. Och vi har då börjat köra i här i gruppen. Och då har vi fått ett namnförslag. Det är ungefär dit vi har kommit. Trodde jag. Swebase eller vad det var. Nu ska vi se, där, Swebase heter det. Sen har jag då ett konto någonstans på VBStack. Och jag har väl gjort någonting, så här är jag nu inloggad och jag har en dashboard. Och där har jag Genial Fotografi, boom. Så nu skapar vi en ny. Och den heter då Icke Goat, den heter Swebase. Och vi kör en fri. Och vi lägger till en användare och då lägger jag till SO9Q. Det är min användare. Det där tror jag, ja. Så, och då skapar vi den. 23 bokstäver. Så. Är vi kör öppet och då heter den så där alltså. Puff. Och då så ska man tror jag, nu räcker det. Alltså nu har vi en enormt tom Wikibase. Och då kan man gå ner och titta på. Här finns då quick statements. Men det, vi har ju inga egenskaper. Och sen så finns det väl special pages. Så här kan man då se vilka. Nu är jag för dålig på det här. Properties som finns här. Och det blir ju tomt. Går vi över och tittar på den här så kan vi gå och titta där och så är vi inne och så kan vi gå till dashboard så kan vi se, här började jag bara men det var inget seriöst. Så då har vi den. Det här kanske var det minst seriösa. Och sen har vi special pages. Där. Och den var nog det minst seriösa. Eller. Ja, fotograf, vi får gå till den då. Dashboard, för där vet jag att jag gjorde någonting. Swedish. Så, där har vi en sida och då har vi nog lite properties här också. Så här skapar man en ny och där skapar man ett nytt schema. Och schema är ju det här schackel. Och här kan vi ju se, men query service kan man göra. Så. Jag tror inte att jag förstår. Tjuvlyssna. Så, och då får vi upp vad vi har här. Och så här har vi en gubbe, Q1.
Och han har då bara namn. Det var inte så mycket. Så tittar vi på Q2. Så är... Ja, det var inte så mycket det heller. Ja, och så vidare. Men här är det här problemet då, att man måste börja skapa sina egenskaper. Och då får man göra dem så. Och en egenskap vi behöver ha är då samma som med det andra. Tycker jag. Men det får bli som det blir. Jag